Då kör vi. Äntligen YouTube igen. Eller igen och igen. 2 minuter samman. I alla fall. Då kör vi. Yeah, jag ska prata hela tiden. Hoppas jag och ni kanske tycker det är störande. Vi ska köra lite Balloons to the Fans. Tror jag det heter, jag vet inte. Nytt spel. Slåss mot bossar. Okej. Va? Jag fattar inte det här. Eller jag har gjort det förut, men klarar jag det? Det vet jag inte. Vi kör så här. Easy. Nej. Hejdå. I am a beast, but a beast, but a beast, I am a beast. No, I am not a beast. Nu ska vi köra på riktigt här. Jag är en beast. Kör. Balance bort. Okej. Då börjar vi börja. Så börjar vi. Jag kanske låter lite trött, men egentligen så vill jag bara vara tyst för att det är folk här. Jag är inte trött. Inte ett dugg. Jag ska bara gå. Vänta, jag kommer strax. Aj! Aj. Nej, det är inget. Hejdå. Nej, inte hejdå. Hej. Ja! Det går så himla sitt. Vi snabbar på det. Nej, inte det. Oh yeah. Vad tänker ni? Här? Eller här? Nej, det går inte. Här. Det här är jobbigt. Väldigt jobbigt. Nej, jobbigt. Gud, nu orkar jag inte det här spelet i sin tid. I alla fall, vi ska fortsätta att spela i ungefär 4 minuter till ska jag köra. Eller 5, ja. City! Jag ska gå och äta mat snart. Jag pausar när jag äter mat. Vad är det här? Jag vet inte vad det är, men det är coolt ut. Jag kör. Rage.
Nej, jag ska säga att jag är typ en bask. Det så. Där dog jag. Nej, försvinn. Försvinn den. Hej. Ja, bra. Apa. Alien. Nej, jag har igen. Jag inte ha två saker samtidigt. Jag tycker att jag ska ladda ner några spel nu. Så jag pausar lite så ska jag ladda ner några spel. Okej, nu har jag hittat ett spel här. Det heter My Own Gnome. Jag har haft det här spelet förut. Jag vet inte om det är copyrighted eller något sånt, så jag hoppas inte det. Men i alla fall kan ett spel vara copyrighted. Nej, så jag kanske. Kanske inte. Ja. Här. Tio procent. Hur mycket rockar du? 100%. Jag ska gå och äta nu, så hej då. Hej, jag är tillbaka. Jag har ätit mat. Sånt jag har ätit. Nu ska jag spela ett spel. Hej. Jag heter My Own Gnome. Jag vet inte vad det betyder. Ja, men nu kör vi. Yeah. Vad säger jag? För jag är en playare. Jag är 10 år. Eller jag säger alltid att jag är 10. Men jag är egentligen 9. Ja, jag gör så här. Vad är det här? Vad gör jag för något? Det här är inte troligt. Typ. Vad gör du? Jaha. Det här är tråkigt. Vad är det här för spel? Jag spelar på YouTube igen. Nu ska vi bygga en stridsvagn. En stridsvagn. Nej, eller? Blockcars. Okej, det är allt du säger.
Let's play. Kan jag få köra nu, snälla spelet? Kan jag få köra nu? Ja, då blir det väldigt bra. Blir det väldigt bra. Vad säger jag? Jag vet inte. Vad är det för fel på mig? Jag vet inte. Slashmobs. Där heter SLASHMOBS. Det här är ett spel som någon som heter Sunday gjorde. Han sa i alla fall att han gjorde det spelet. Jag vet inte vad han Sunday. Kanske inte. Jag såg i alla fall på hans YouTube-kanal att han hade gjort det här. Man dödar monster på det här spelet. Det kanske förstår av slashmobs. Jag tror att det betyder jag vet inte. Nej, men det ska bara döda bossen. Dödboss. Det här är easy peasy, not lemon squeezy. Visste ni att squeezy inte betyder lemon squeezy? Visste ni det? Nej, antagligen inte. Easy. Easy peasy, the lemon had a squeezy. It's much, it's me. At least. Ja, det var allt för den här episoden. Hejdå. Goodbye. Ses igen.